God morgon. Jag skulle ha varit uppe nu kvart över, men jag vaknar prick och är så nödig. Så jag, nej, tänkte jag ska upp och duscha. Och vi stänger av den så länge. Vad har vi för kontantränna nu då? Här är sängen som vannat till fläkten. Men jag ska ju fixa i köket. Bland annat därför jag är uppe vid den här tiden. Annars har jag gått gått upp på toa och gått och lätt mig igen. Och bara myst. Alltså fläkten är guld värd. Men den är så bra. Jag har sovit med den i 2 nätter. Sen är det att jag sover inte så jättebra. Men jag hellre det. Att jag inte sover så bra. Än att jag... just det, fläktkontrollen. Svettas ihjäl. Visst blir jag svettig. Det är inte det. Men det är... en helt annan nivå i alla fall. Jag är redan. Min kontaktperson kommer idag. Men det är många timmar framåt till dess. Hon kommer inte förrän, vad var det, 1:30? Eller vad blev det, 2? Runt där någonstans. Jag kommer att kolla upp det till en bättre sen. Nu blir det kallt kaffe med mjölk. Och jag tänkte... äta något lite lättare nu, men jag tänkte faktiskt ta lingongrova och sen äter jag faktiskt gröt senare till lunch. Så ser det ut nu på morgonen och jag kommer att visa sen vad jag ska göra. Jo, men jag gör det. Se sen. Så nu får jag väsnas, för jag jag kommer liksom inte typ spela trummor eller någonting sånt, men jag skulle kunna få göra det. Absolut, jag kan njuta. Jag vet inte hur mycket, alltså jag vet vad jag vill satsa på och jag kommer inte satsa på det här just nu. Det kanske jag gör när min kontaktperson är här, för då har jag sällskap på ett annat sätt. Jag kommer satsa på köksbordet och jag vill satsa på sopsorteringen här bakom. Och det är så att jag kommer inte... Och här är jag också. Jag ska försöka göra någonting åt det här bakom vid mikrovågsugnen och sånt. Så mycket som möjligt jag kan göra. Jag vet inte hur jag tänker. Men jag har påsar. Jag har alltså liksom. Jag har i de här IKEA-påsarna. Till exempel. Jag ska flytta min fläkt. Den ska vara kvar. Men jag måste ha tillgång för att komma ut. Jag känner mig. Jag är ju ändå. Fast jag är överviktig, så är jag ändå rätt bred om höfterna. Så att det har jag mitt problem. Jag har ju de här. Men sen är det att. Jag gör det för att jag vill få det klint. Absolut. Men jag vill inte att min kontaktperson ska se det så här. Så det är lite hennes fel. Men ändå så blir det bra för mig. För att de gör jag bättre. Mitt problem är bara det att det kommer att åka in här i sovrummet. Jag har ingen annanstans att ställa det. Och jag ska koppla om fläkten. Så den blir omkopplad här ute istället. Så jag kan stänga sovrummet sen när hon ska komma. Och jag kommer koppla om innan jag ska duscha nästa gång. Jag gjorde så här. Jag skulle fixa ut i köket. Och duscha inte på morgonen. Och jag känner mig så äcklig. Jag känner mig konstigt äcklig. Så jag känner liksom att fast jag ska fixa och donna. Jag duschar ändå. Och så får jag duscha igen. För jag tycker om att duscha. Så det, ja, så får det bli helt enkelt. Och sen. Alltså. Okej, jag är rätt fläckigt. Och, alltså som sagt. Jag är inte mycket för att städa. Det är inte jag. Man bör göra det. Men det är inte jag. Men under vasken. Den. Ska vi säga. Ja, den stora där bredvid diskmaskinen, som säger. Alltså, ni vill inte se hur äckligt det är inne. Och jag vet inte hur det har kunnat bli så obehagligt där inne. By the way. Men
jag ska plocka undan där. Jag ska göra så bra som möjligt. Köksbordet ska stå där det står. Men jag måste flytta ut det för att kunna göra sig, kunna göra så. Men jag kommer inte kunna göra någon snabbspelning för jag vill ha musik. Och det säger vem som helst. Den är rätt död, den telefonen där. Jag har inte använt den för jag har gått väldigt mycket över till denna. Och jag har gått över till klockan på vibration. Denna vibrerar, jag hade satt den på tid. Nu ett par minuter över 8. Jag har satt den på tid till jag ska äta nästa gång. Alltså liksom, varför kan jag inte börja använda den istället? Jag måste ändå gå in på en app. Det spelar liksom ingen roll. Och jag vill ha det på telefonen för att jag vill liksom förstå. Jag hoppas att jag förstår vad jag menar med tiderna. För att nästa gång den där plingplongar, då ska jag äta en gång till. Och då blir det, jag vet inte om jag ska ta lunchen då eller om jag ska, det kanske det blir. Vi får se. Jag börjar redan svettas. Jag måste sätta på någonting här, annars går det inte. Jag måste gå in på toa innan också. Så att, och osten ska in i kylen. Och jag tror att jag ska ner om sophuset också några gånger emellan. Så jag måste ha strumpor på mig. Alltså jag tycker inte om det. Hej! Alltså vilken vinkel. Alltså jag orkar inte. Nu börjar jag bli trött. Men jag har gjort så jäkla mycket. Jag ska visa hur det ser ut sen. Men klockan har gått in på att jag ska äta. Det blir faktiskt yoghurt och banan. Om det är så att jag vill ha. Det är en rätt rejäl banan. Så att det kan bli bara det. Jag är inte färdig. Men jag behövde mig en paus. Jag ville ändå ha en paus nu. Oavsett. Så det var bara att jag skulle äta. Höj mig någonting. Jag har disken kvar. Jag har lite där kvar. Men det var inte tänkt att jag skulle göra den. Det sa jag innan. Liksom att lite så. Och sen var det faktiskt någon annan som skulle synka på hörlurar. Som synkade till min telefon. Så jag har fått stänga av min bluetooth. Jag kan sätta säkert på den igen. Men det är ju lite så. Tänk om jag pratar i telefon och har min bluetooth igång så är det någon annan som pratar med den personen. Alltså seriöst. Alltså. Så är det när man har samma hörlurar. Yes, yes, yes. Så är det med bluetooth och räckvidd helt enkelt. Den personen fick höra min musik lite. Men som sagt, jag är klar med det jag skulle. Det är jätteskönt och så här. Klockan är inte jättemycket så att jag kan fixa där också i lugn och ro. Jag börjar få lite ångest över att jag tar vatten över huvudet. Men sen kan jag ställa mig i en välförtjänt dusch och bara vara helt enkelt. Och lägga mig i min soffa och känna att jag får lov att vara nöjd nu. Och vi ska ju bara vara här. Så att jag vet inte om jag tar spisen också. Vi får se lite. Men jag tror att jag kör rubbet. Men jag kommer att diska upp. Men jag kommer inte torka det. Det får jag ställa in sen. När hon fixar med smeten till exempel. Eller lite så. Så tar jag fram grejer och så. Men jag vet inte om vi ska ha den på bordet. Om vi vågar ha det eller om vi har den på diskbänken. Den här våffelgrejen. För vi ska ha våfflor. Jag har köpt sprutgrädde. Och jordgubbssylt. Om hon vill ha någonting mer så fick hon köpa det utöver. Så. Yes, yes, yes. Men vi ses när jag känner mig helt klar helt enkelt. Hej, nu är jag färdig men det blir inte så bra. Den här dubbelhjärnet till våfflorna tar väldigt stor plats så det är inte så jättekostigt. Nu, seriöst, jag drack inte denna igår. Jag drack inte vattnet i heller. Men nu ska jag... Shit vad det var gott. Jäklar. Jag vet inte om ni kommer ihåg att jag pratade om
som spray till glasögonen. Som putsar. Jag har fått byta den också. Jag ska byta den för att kunna gå ner i... Oh my god. Till sophuset. Jag måste ner om. Jag måste tömma den som är här. Där det är med där ute helt enkelt. I hallen. Nej men den här spraygrejen till glasögonen. Jag har blivit av med en sån liten. Det är några, mina glasögon har gått sönder. Jag trodde de hade spruckit. Men det var det här skyddet på glasögonen. Det är något speciellt skydd på. Som jag inte vet vad det är. För någonting, jag fattar man inte på det. Och jag har använt sådana putsdukar. I 10-kronors marknadsputsdukar. Och det är de som har tagit i sönder mina glasögon. Så det var liksom ingen spricka. Det var bara det här så att säga. Skyddet som har gått sönder. Jag har plockat undan. Jag är skitnöjd. Alltså jag är så skitnöjd. Alltså nej, ni anar inte detta. Jag ska ner om soporna. Ska jag duscha. Sen ska jag äta igen. Sen ska jag lägga mig i soffan. Fram tills min kontaktperson kommer. Alltså ja. Det lär jag göra. Men när jag städade eller plockade undan. Whatever vad jag nu gjorde. Jag hittar dem. Den är som var, jag tror att den är 10 cm i genomsnitt. Alltså lite mindre. Eller lite större än 10 cm. Alltså jag blev lite så bra. Jag hittade den. Den fick jag faktiskt. Gratis. Så att nu kan jag använda den. Jag har grejer på bordet. Jag har försökt att lösa det. Så att jag inte har för mycket grejer på bordet. Men jag kan inte. Det går inte. Det finns inte i min värld. Det finns inte i min värld att det, alltså, jag ska kunna ha lite på mitt bord. Men vi får plötsligt må äta. Inga problem. Oj. Så liksom, ja. Nej, gud. Gott. Jag fixat med disken. Jag tror att jag vill ställa det här i våfflegärnet där. För det är, jag tror att det är hon som kommer och skufflar upp dem efterhand. Jag vet inte, jag är lite så skeptisk till det här varmen. Jag har gjort en våffel en gång. Just det, en. Ja. Åh gud. Nej, men jag är så glad att jag hittade den här. Jag är glad att jag har fixat. Jag både till namre, till dörren. Jag är så trött så jag vet inte vad grejerna heter. Men det är ju vi vana vid att jag tappar ord, att jag snubblar på orden. Alltså liksom, det är ingen nyhet överhuvudtaget. Men jag ska njuta av den här, jag ska sen fortsätta med Bianca Ingrosso. Och sen ska jag ner med soporna. Och när jag gjort det så ska jag slänga mig i en dusch. Det känns verkligen att jag måste göra det med kläderna på. Nej, men jag ska fixa med soffan också först. Jag måste fixa till madrassen. Den kasar fortfarande och lite så. By the way. Men jag säger så här att vi ses. Jag ska filma detta här. Och sen ses vi efter min kontaktperson har varit här. För att jag kan filma när vi gör pannkakorna. Eller? Ja, ni hör ju själv pannkakorna. Vafflorna. Om jag kommer hem. Jag kommer bara göra så att det kommer lite musik så fall om jag gör det. Jaha, då var jag tillbaka. Nu ska vi se, jag ska släppa ner mitt hår så jag glömmer det. Nu ska vi se, nej. Nu, så. Ja, ska vända kameran. Jag har ju inte filmat. Så här blev det. Jag har diskat upp nu. Lite så. Tog jag lite pyttepanna från maten. Så, nu var det borta. Köksbordet. Det är alltid lite rörigt, alltid.
jag är nöjd, jag är trött. Det var skönt att jag har gjort det. Det är fortfarande lite smulet på golvet. Det är ju lite så att gud vad det är långt ner till golvet. Dammsugaren tar ju inte allt. Det gör ju inte det. Godis. Soffan. Ja, mobilen. Vatten. Och bara vara. Jag ska ta och öppna upp här också. Så. Nu vill jag ju ha det som det är nu. Men nu vet jag inte vad jag ska göra av sopsorteringen. I don't know. Jag släckte inte där ute. Nu måste jag resa på mig. Alltså jag har så ont mina knän. Jag förresten, jag fick någonting utav min kontaktperson. Någonting jag tycker väldigt mycket om. Jag hoppas att jag kommer att använda det. Synd att jag inte fick det jag egentligen ville ha. Men skitsamma. Jag visste inte om att jag skulle få det här. Ingen aning. Och sen fick jag... Detta fick hon genom jobb. Och hur det vet jag inte. Jag har ingen aning alls. Och sen sådana träningsband. Här är tre olika. Så, och sen fick jag... Sen fick man en sån instruktion hur man kan göra med banden. Jag är så nöjd. Så nöjd. Det var jättegott med våfflor. Jättegott verkligen. Alltså det, jag vet inte, men det känns som att det är lite underskattat faktiskt. Men i alla fall. Alltså förlåt att jag gnäller, men jag... Min kropp är inte van vid att stå så mycket som jag har gjort idag. På grund av att jag ligger väldigt mycket ner. Och sitter väldigt mycket på jobb. När jag väl jobbar. Men jag ska komma igång med träningen. Jag har mitt träningskort i mobilfacket. Jag ska faktiskt gå över till det igen. Jag har mitt legitimation och mitt kontokort kommer ju. Så ska det också vara med i här. Och sen har jag... Jag har två planböcker i så fall. Med legitimation... Eller legitimationen. Träningskortet ska inte vara i här. Jag har bara det som påminnelse som att... Jag ska inom 247 för att jag vill köpa någonting där inne. För att jag är guldmedlem och får... Är det 10% på köpet? Alltså på vad det kostar liksom. Och jag älskar min ryggsäck. Jag har inte använt den mer än vad jag har packat och så. Men jag känner liksom så bara, jag vill bara använda den. Jag vill bara så använda den. Men det är inte förrän på fredag. Så liksom. Jag har lyssnat lite på musik. Nu under tiden jag har diskat. Alltså jag vet inte. Alltså jag måste vara konstig. Jag får ju lätt ångest när det är för mycket disk. Inga konstigt i sig egentligen. Men jag fick nästan lite ångest över att det var för lite disk. Det gick för snabbt. Hon hjälpte mig också. Efter vi hade ätit våfflor. Så jag diskade och hon torkade. Och sen... vad tänker jag med sen? Och sen hjälpte hon mig med kaktusarna. Jag har... behövde plantera om en kaktus. Eller behövde. Jag ville göra det. Jag köpte ju en... Jag vill ha det till en kruka. Men... och den har varit start. Jag skulle ha gjort detta början på min semester. Men som sagt, tiden bara har gått. Alltså... jag vet inte när hon lämnar. Om hon lämnar. Och det är 3:30. Och sen fixar jag det sista med tidningspapperna. Och plocka undan jorden och leka kulorna efter planteringen. Och sen när jag tittar på klockan 4:02. Ja, men vänta lite, det är ju middag nu tänkte jag. Jag trodde jag skulle ta mellanmål eller någon snacks eller någonting sånt.
så var jag liksom, fasiken, jag har inte tagit fram någonting. Så antingen blev det chicken nuggets eller så blev det pyttpanna. Och det blev pytt idag. Oh, jag ville ha läsk. Men jag glömde det. Vi får ta det sen. Jag måste lägga mig ner. Jag har druckit bra med vatten idag. Jag har inte druckit det jag ska dricka. Men jag har druckit mycket bra med vatten. Nu har jag ju gått över till den här med sugrör igen. Jag blev ju av med sugrören till de korkarna. Alltså jag blev mörkrädd. Jag kände nej. Jag letade efter dem igår. Hittar en helt överlycklig. Och sen bara, shit, har jag slängt den andra ut? Eller har mamma råkat slänga den? Och liksom bara, den ska inte ligga här. Den ska liksom, hon kan vara sån att, ibland frågar inte, hon bara slänger. Seriöst. Och mina grejer. Så, ja. Men det hade hon inte gjort. För den, jag har öppnat upp en annan låda. Som jag inte brukar använda. Det är liksom andra grejer. Jag har två lådor med skärbrädor i. Och den ena lådan använder jag skärbrädorna. Och den andra lådan med de andra skärbrädorna använder jag inte lika mycket. Så det är så liksom. Om de andra tar slut så är de i disken. Och då blir det att jag får använda de andra så länge. Tappar jag? Nej, nästan. Alltså jag studsade i soffan. Jag råkade starta YouTube. Jag hade inte tagit bort appen. Så när jag tryckte på denna så startade musiken. Och jag tänkte inte på det. Jag bara, jäklar. Men ja. Jag ska mellan mina naglar ikväll. Jag är så taggad. Och jag är så taggad inför att göra hål nu. Men jag berättar för min kontaktperson. Jag hoppas att jag säger hennes namn. Men så är jag där på. Oj. På trianglan. Och vet jag inte vad butiken heter. Så är det där som finns piercingar i. Man kan göra piercingar också. Ja men de gör nog med nål. Jag bara, jag vill inte höra det där. Jag är så nålrädd så jag vet inte vad. Men vilket fall som jag kommer få panikångest. Jag kommer säga det till mamma ändå. Men jag vill så jättegärna ha de här två hålen utöver. Det är bara under tiden det görs. Sen går det över liksom. Jag får blunda under tiden. Jag är så rädd att det ska göra så jäkla ont. Och jag kan inte smärta. När det görs med nål. Alltså jag känner liksom att det kommer ta så lång tid. Så att jag kommer liksom bara. Jag halvt hål igenom om det görs med nål. Ja, jag vet inte. Vi tar det då. Vi tar det när vi är på triangeln. Men jag längtar oavsett faktiskt. För jag vill, nu vill jag ha de hålen. Jag har velat ha det nu i minst ett år. Nästan två tror jag. För jag frågar ju vad det kostar. Och sen, och det förra året att jag frågade vad kostnaden var. Ja, då har jag ju berättat. Jag vet inte om de har höjt det. Yes. Så ligger det till. Jag ska ju mellan mina naglar och det blir hällnaglar. På grund av att de är så korta. Men jag känner lite så att jag får nog behålla dem i denna längden. Tyvärr, jag vill ha längre. Men de är ju inte jättekorta i heller. Jag kan inte göra tippar på det här. Men det blir inte bra med tippar på mina naglar. Det kan vara limmet just nu. Faktiskt. För det bråkar med mig lite. Det gör faktiskt det. I alla fall. Detta är dagen idag. Ni får ha en bra eftermiddag kväll. Så ska jag lägga mig här och missa en liten stund. Och sen är det duschen. Och sen är det tvn. Alltså dagen har gått så fort. Det har så gått så fort. Puh. Vi ses imorgon med en ny uppdatering. Jag säger redan nu. Godnatt och sov gott.